Wow. Oh my god. It's like baby, you look like a million bucks. Tom däckade i soffan efter vår brunch. Jag hade tänkt att vi skulle filma en grej tillsammans. Men jag vill inte väcka honom för att jag, som jag sa i förra videon, så har han haft väldigt, väldigt mycket att göra. Så att jag får filma lite själv helt enkelt. Och då tänkte jag att jag kan passa på att svara på lite frågor som jag brukar få ställa till mig ofta. Och då tänkte jag börja med en fråga som dyker upp väldigt, väldigt ofta i både på min blogg och i min DM och sådär. Och det är frågor om barnlängtan. För jag, innan jag blev gravid så skrev jag om det en del på min blogg. Jag tror att det är viktigt att prata om det lite. Den vanligaste frågan är typ, min kille vill vänta mycket längre än mig på att skaffa barn och han är inte lika sugen som jag är. Jag brukar undvika frågan för att jag känner mig att det nästan inte är någonting som jag borde få prata om för att jag är så ung. Jag har längtat efter barn sedan jag var alltså så himla liten, typ 5. Ja, men så superklyschigt, men det har alltid varit det som har varit min dröm, bara att bli mamma och ha liksom en stor familj och sådär. Och ju äldre jag blev så blev det bara typ värre och värre och värre. Tom är min första pojkvän, men jag, innan honom var jag också så, om jag inte har barn innan jag är 25 så kommer jag typ inseminera mig. Inte fullt så seriöst, men ni fattar. Så att jag längtade jättemycket och när jag och Tom hade varit tillsammans i ja men, typ 2 år började vi prata om det väldigt mycket. Jag har alltid uttryckt att jag vill ha barn och att jag vill ha barn liksom hyfsat tidigt. Det blev någonting som vi pratade mycket om och ofta så slutade det med att jag mådde jättedåligt och låg och grät. Jag kunde få panik och ångestattacker. Längtar man efter barn så himla mycket och är tillsammans med någon som inte längtar lika mycket som en själv, vilket inte är något konstigt för att jag längtade på ett helt alltså sinnessjukt sätt liksom, kan man känna sig väldigt ensam. Och jag kände mig jätteensam. Och speciellt, det var liksom ingenting jag pratade särskilt mycket om med någon för att jag typ skämdes för att jag var så himla ung. Man kan liksom inte tvinga någon att skaffa barn. Alltså det går ju liksom inte. Det han brukade säga var att vi väntar ett halvår typ. Och då brukade tjafsen bli att det är förmodligen så lång tid det kommer ta för oss att ens bli med barn. Eller så tar det ännu längre tid. Och så här, vad är 6 månader hit eller dit? Så här, vad är det du vill få gjort på 6 månader som är så himla viktigt? Och det var liksom en sån. Vi är ett par som bråkar extremt lite. Men det var det som vi bråkade om mest. Jag kommer ihåg att jag satt i en park förra sommaren. Så kom det en mamma med en pytteliten bebis. Och jag bara tappade det totalt och började störtböla och typ sprang därifrån. För att det blev så himla, det blev för jobbigt och jag liksom längtade för mycket och jag vet inte vad det beror på. För jag vet ju att jag har flera år på mig att skaffa barn. Jag var inte egentligen stressad över att jag inte visste om jag kunde få barn eller att du vet att jag var för gammal, för det var jag absolut inte. Antar att det var någonting som jag kände bara saknades. Tom vill ju ha barn lika mycket som jag vill. Det var bara att han var inte lika stressad över det, såklart. Till slut så bara bestämde vi oss. Så att det var liksom inget mirakel som hände och jag hade inte något sätt att övertala honom på. Frågorna jag brukar få är så här: hur gjorde du för att typ övertala Tom att ni skulle skaffa barn? Och så var det inte alls. Man ska inte behöva övertala någon till att skaffa barn med en. Eller jag tycker inte det. Jag tror att det kan sluta med att man får dåligt samvete. Jag kan bara säga som ett tips till er som har mycket barnlängtan. Har en partner som säger att men jag vill vänta 2 år. Eller jag vill vänta ett halvår. Mitt tips är bara att sysselsätt
er med saker som ni inte kommer kunna göra när ni får barn. Eller inte kommer kunna göra lika mycket av när ni får barn. Typ, åk och res om ni kan. Ut och festa. Häng så mycket ni kan med alla era vänner. Och med er partner. Alltså jag, den här sista sommaren vi hade tillsammans. Vi blev med barn i slutet på augusti. Och hela den sommaren bara ansträngde oss så mycket för att få den absolut bästa sommaren som vi hade kunnat få. Och var med varandra jättemycket och hängde med alla våra kompisar och hängde på landställen och gick på festivaler och hade det bara så kul som möjligt. Dels för att man ska tänka på annat men också känna att så här, okej, nu passar jag på och njuter för att det här kommer inte jag kunna göra när jag har barn. Det funkade för mig. Om det är någonting som man känner typ hindrar en i vardagen, att man har så mycket barnlängtan att man mår riktigt dåligt över det, så tror jag att det är jättebra att söka hjälp om man kan. Jag tror inte att det leder till någonting bra om man lurar sin partner till att skaffa barn med en. Eller att man ska bara övertala och typ pressa sin partner. För då, det kommer nog inte sluta bra. Men ja, i alla fall. Det är skitjobbigt och jag vet hur det känns. Och jag kämpade skitlänge med att hantera min barnlängtan. Nästa fråga. Nu ska vi se på min lilla lista. Det är väldigt många som frågar hur jag mår i och med min ångest. Som jag har skrivit jättemycket om på min blogg. Men inte gjort på typ ett helt år, känns det som. Jag kan väl dra lite snabbt. För er som inte vet har jag lidit av ångest och depressioner till och från sen jag var typ 12 kanske. Ja, egentligen ännu tidigare. Men det var väl då det blev ganska seriöst liksom. Jag har åkt in och ut till psykiatriska mottagningar. Blivit behandlad av väldigt många olika KBT-psykologer. Kuratorer. Jag har hängt väldigt mycket på BUP. Har fått väldigt, väldigt mycket hjälp med mitt mående helt enkelt. Det här har ju tagit upp hela mitt liv egentligen. Jag förstår att det är många som liksom vill veta hur det går med det i och med graviditeten och om det har blivit bättre eller om det har blivit sämre. Och jag kan ärligt talat säga att jag mår bättre nu. Det har alltid gått i perioder för mig, men jag har mått bättre de här månaderna än vad jag har gjort på väldigt, väldigt, väldigt många år. Jag tror att pysen har tagit bort en del ångest. Jag tror att det helt enkelt har att göra med att jag känner hopp med livet och jag känner mening med livet. Jag antar att det var någonting som verkligen saknades innan. Jag har haft många stunder där jag inte har velat leva överhuvudtaget. Nu kommer jag börja gråta. Uff. Jag visste att jag skulle börja gråta. Det här är varför jag inte har velat svara på den här frågan. Jag tror att jag får försöka ta mig igenom den här frågan fort. Annars kommer det inte sluta bra. Innan jag träffade Tom så hade jag mycket självmordstankar. Och mådde jättedåligt i perioder. Ofta. Jag har fått jättemycket hjälp för att ta mig ur dem. Från, ja, som sagt, massa olika psykologer och så. Men sen har det ju under vår relation har det också gått såklart upp och ner mycket. Men det har inte varit på samma nivå som det var innan. Så han har hjälpt mig jättemycket. Och med bebisen så har det blivit som att, det här antar jag är ganska vanligt för folk som har lidit av psykisk ohälsa och mått väldigt dåligt i sitt liv. När man blir med barn så får man ju inte bara liksom press på sig själv att må bra fysiskt men också psykiskt. För att mår man dåligt så påverkar ju det barnet. När jag blev gravid så var det inte bara att jag kände att jag måste må bra fysiskt, men jag kände verkligen så här, nu jävlar ska jag må bra psykiskt också. Så jag har ansträngt mig superduper mycket att liksom att göra saker som jag blir glad av, att
umgås med folk som jag mår bra av att vara med. Så att ja, jag mår bättre nu när jag har varit gravid faktiskt. Sen vet inte jag vad som kommer hända sen. Min barnmorska vet ju om att jag har mått väldigt, väldigt dåligt tidigare i mitt liv. Vi kommer hålla koll efter förlossningen för att se till att jag inte får någon dipp. Jag tror att vi bara hann med de här två frågorna faktiskt. Hade inte förberett något svar heller förresten, så att om det blir lite flummigt och konstigt så ber jag om ursäkt. Vi ses nästa gång, då ska det bli en lite roligare video. Hejdå!